från Mörsil, så vad är det som fäster sig mera osökt i tankarna än äggforsarna som är dömda till förgängelsen därigenom att ett kraftverk snart kommer att tysta deras fria brus? Industrin har redan börjat sätta sin prägel på stränderna. Lyftkranarna försöker förgäves arbeta in sig i landskapsbilden. Kommunalhusen blir väl så småningom både roligare att se på och trivsammare att vistas i, utom möjligen för eventuella herrar och damer arrestanter, eftersom finkan också där ska ha sin plats. Olle Strandberg borgar för ett vaksamt kontrollantskap. Han är välkänd i bygden och en karl som man kan lita på. Lita på, ja. Det kan man också på doktor Horney, som bär sina år med både spänst och heder. Han har under sin långa levnad hjälpt många människor i deras kroppsliga nöd, vilket man förresten också skulle kunna säga om Plåt-Olle, som inte går av för hackor när det gäller att forma till plåtstyckena. Plåtslageri frestar inte bara på trumhinnorna. Även strupen måste ibland få sin välförtjänta svalka.